Taggad? Jag är taggad. Är du nervös? Ja! Vem tror du är bäst på att hångla? Gud. Det här är jättepinsamt. Miss Jacobs. Jag vet inte, hon ger mig en så här bra hångel-vibe, typ. Jag vet inte. Nej, men måste jag svara bra? En gullplupp igen. Mm. Det är garanterat den här killen är enligt min hustru. Hon tycker att han är jättebra. Han är min bror. Min broder sen ett år 2008. Som är bäst på hångla? Ja. Jag har inga erfarenheter. Men det är många som har. Men jag vet väl inte. Det är jättepinsamt. Tjejtjusare. Snygg och trevlig. Jag tror han får hångla mycket. Jag tror här faktiskt. Ja, men hon känns så här mogen och inte så här impulsiv. Jag vet inte. Jag är inte så bra koll på dem. På den där viset. Vem är mest trolig att inte tvätta händerna efter ett toabesök? Nej. Inte Anna, för hon känns väldigt renlig. Jag gör det alltid noggrant. Nej, hur fint. Hon har koll på det där. Men det här är ju hemskt att säga om någon. Jag känner att Anders Bagge har gått ifrån toaletten och bara liksom skakat och gått liksom. Förlåt. Nej, men okej. Det kan hända att den här killen inte gör det ibland. Det kan hända faktiskt. Jag kan inte se någon annan. Det känns för elakt. Det säger jag inte. Men du har en. Ja. Vem vinner Melodifestivalen 2022? Jag tror att det står mellan de här. Jag säger att jag kommer vinna Melodifestivalen 22. Men jag säger också att Cornelia kommer vinna. Det är bara en som kan vinna, men... Jag kommer vara den som inte är jante. Woho! Jag känner den här killen. Och han är redo. Ingen. Ingen. Alla. Älskar henne, älskar hennes låt, älskar hennes sång, älskar hennes uttryck på scen. Hon kommer ju vinna Eurovision också. Det var allt från Rektor Bagge.